Hejsan, idag har jag varit och ja, jag har varit på landet, jag har åkt hem från landet och jag har åkt till stan och då har jag hoppat. Och här är mina fynd. En klänning till imorgon. Den är axelbandslös, blir spännande. En grå t-shirt, ett par vantar. En skottskrutig skjorta och jag älskar skottskrutigt. Sen ett par jättesnygga stövlar. Som är ganska sköna, men de glappar lite i hälen när jag går. Och då, nej, då tycker jag det var lite mycket pengar att lägga ut på det. Och sen köpte jag nog, eller kanske egentligen grunden till att jag faktiskt åkte till stan var att jag ville ha en kappa. Så då hittade jag min kappa där som jag köpte. Köpte jag ett par vantar också som tydligen var, alltså de är jättemysiga, men det var ett snöre som går igenom som man hade när man var liten. Så det kan de få hänga där i kappan. Så. Ja, så ser det ut. Ja. Ja, vi ses.